Hej och välkommen till en ny vlogg. Ja, en vlogg eller ja. Jo. Avsnitt, jag har glömt bort vilket. Del 5. Är det 5? Kväll 5. Nej, är du det här fan med kväll 6? Nej. Nej just det, vi var inte här igår. Nej. Du var ute och partajade. Jävla fyllesvin. Men vi kör igång i alla fall, vi ska palla upp den här ordentligt. Har vi ens sagt vad vi ska göra? Antagligen inte. Handbromsvajer. Handbromsvajer byter. Ska bytas. Bromsbackar ska bytas. Vatten skulle ha bytt. Va? Ja, du har kört i sträck. Vi höll på den, vi höll på att få bilen i huvudet. Åh, herregud. Men, ja, jag har lite viskröst idag som ni kanske hör. Ja. Så dagen efter, igår så lät det liksom, då hade jag hade ingen röst alls när jag ringde till Samar istället. Hörde du vad jag sa igår när jag ringde? Mm. Du hörde det? Ja. Men det lät väldigt, väldigt ljust. Det är jävligt klart att du inte ringde till mig i alla fall. Så, nu blir det långdraget, så nu är jag bara hissa upp bilen och sen kommer vi tillbaka. Ja, nu pissad. Hissa upp då. Ja. Ja, stå vi inte kan. Bara där då. Du, om vi gör så här. Om jag har ställ upp den på rampen då. Vill du verkligen ha den på rampen? Ja. Litar du på den? På den här mitten. Samman här. Till. Ta bort den då. Åh, det här gjorde ont i huvudet. Ja. Kände så. Nej, men vi kör upp den på den här. Men ska du inte byta handbrom? Ja, då. Jo. Men vi kör upp den på den. Jag får backa upp. Pallar vi upp den bort med såna här stödben. Men vad i helvete ska du upp den fram för? Du ska väl inte byta handbroms i framhjul eller? Det blir ingen handbroms för den. Men det är inte enklare att komma åt, tänkte jag att mitt under bilen. Så de sitter. Jo. Då är det bara två ramper. Åh, hej och hå. Nu är trean i. Eller backen. Jaha. Har du inte två till ramper? Ja, backen i. Döm. Ja. Har du inte två till ramper? Pepe, nu är backen i. Ja. Bra komp. Ja. Lägg ur backen. Men får du plats med de ramperna under bilen bak? Ja. Under sparklådorna? Nej, stopp. Jag är inte. Men du, fan vad låt den hissa upp den. Jo. Du satt hissan på någon lägre ställen. Ja, just där. Ja, det är klokigt. Vi hissar det i banken. Ja, det är nästa då. Åh, fan, det blir fint. Vi tog det slut på hål. Ja. Sätt den i högsta som går då. Ja. Ja, sätt den ovanför han. Dum. Ovanför? Han har inte satt den i hål i understa röret. Han har låst den. Känns det verkligen säkert att göra så? Ja. Vissa dunkel, eller vissa pallvåkar gör det så på. Okej då. Men gud, har du väsnas pojk? Jag undrar på hålla. Billigare inte det. Sluta med. Ja. Ja, tror vi kommer komma ihåg det där. Nej. Nej, tror inte heller. Men det blir Svenssons bekymmer, eller hur dum? Vadå? Det blir ditt bekymmer när vi tittar på hjulbultarna. Ja, men vi har nya. Ja. Det går bra för dig. Ja. Kanske får ihop en komplett. Nej. Nej. Nästan komplett. Det fattas lite grejer i alla fall. Jag ser ju. Är det någon som tar bort grejer? Nej! Åh! Vad gör du? Belysning. Nej, vi tar en belysning. Jag är mörkt. Det är därför jag slår på honom här. Jag har ont i huvudet. Hjälp mig.
Jag tror inte det hjälper så jävla mycket. Nej. Att han har ont i huvudet. För att du skrattar. Nej. Jävla pulver. Men det är fan så mycket roligare då. Käften. Ramlar på huvudet. Ja, det gjorde jag igår. Ja, det är vi två. Jävlar, det verkar riktigt. Hoppas jag. Men jag ser ingenting. Fan, ska du ta på en lampa då? Precis, så det blev inget bra med kameran i alla fall. Jag försöker man hjälpa till. Så repar du doken, va? Det är foten. Kasta åt helvete. Nej. Då ska vi ren sen. Då sitter de med den ren. Ja, är det någon glid på dem fortfarande? Nej, det är fortfarande rent. Men jag ska bättre med det nu. Jag ska bara hitta hand förra gången. Kolla vad tomt det hänger. Jag har det inte med. Det finns inte handbrås i bilen kanske. Nej, jag tror du det. Titta nu när jag super bort nya handbrånsvajen. Nej, jag vet inte. Ja, vart du la dem, ja. Liggan har så fint. Så, ser handbrånsvajer ut, för er som inte vet det. Ja, det är Saab i alla fall. Ja, det är Saab. Nu ser jag inte, varför har du inte satt på lampan? Vad känns det? Gud, jag slog i vågen, men du släckte den. Det var någon som inte såg någonting med den här. Jävla lampjävel. Alltså det här går inget bra på mig då. Här hänger den. Vad fan? Den där fanns inte på den andra salen. Jävlar. Kom Simpe. Nej. Då hänger en jävla liten vaj. Jävla fjär där bak. Ja, det gjorde det inte på hans. Det här är inte behövs något. Det kanske var någon årgång på det här. Det är nästa kameran där jag ser det ut. Ja, det är kanske bra. Den ska upp dit i alla fall. Mm. Det vet jag. Mm. Väldigt rostig ut. Du kanske inte behöver byta vajran. Vad säger du? Fast kanske är lika bra att byta dem då. Ja, den här ska... Åh, jävlar. Tydligen går att röra på. Ja, det ska vara. Men... Det går väldigt dåligt. Den är lite rostig där, du. Ja. Lägg en ett glas Coca-Cola under natten. Problemet löst sen. Vad fan gör du? Ja, sånt här. Det är en ljuddämpare. Det var en ljuddämpare. Det är lite dåligt. Det är inte dålig. Du har ju klarlacka här bak eller? Mm. Ett var. Får jag så gå och dra i handbromsen? Dra på mig. Skynda, skynda, skynda. Vänta. Nu har vi kameran stå. Mm. Jag går på den här. Du, de har lagat din dämpare under här. Jag ser hela bilen. Det är bra att göra handbromsen. Ja. Släpp. Dra. Släpp. De här funkar, de här. Vad är de då? Ja. Den här funkar ju. Ja, den där som jag körde på. Den här fick lussan i alla fall. Ja. Ditt fel. På far din. Du får också en tendens att göra sådär. Sätt dig in som du vill ha. Du står och säger till flickorna.
Dumma jävla. Fattar att det skulle komma någon sån där jävla kommentar, vet du. Där. Där ska han vara. Nej, nej. Du behöver inte trycka så hårt. Nej. Så, ska man hålla han? Ja, hålla han. Hålla han där. Böjer den lite också. Den ser dåligt ut. Han håller ett tag till. Jag håller tills det skiter sig. Det kan vara så gott. Men då blir Svensson speciellt. Men då får han sitta här och gegga själv. Mm. Kan släppa på den då? Ja. Också på rätt ställe. Där sitter du. Får du till det? Klart. Vad bättre har du fått till det? Så har du brisen här. Vem var det som fick till det sist här? Av oss tre. Samuel drar på. Du sa ju inte något speciellt. Ja, det fattar man ju. Det gick åtta på perversa jävlar. Titta nu när jag sparkar till den där, vet du. Åka till Finland och hämta. Det är bra det. Var det inte alla dyka sådana 100 spänn om året? Jo. Jag tror det. Någonstans där. Jag vet inte om de finns här i Sverige att köpa för. Nej, det är ju CRC. Mm. CRC. Det finns på någon liknande på CTK. Biltema har inte det bästa heller. Nej, det verkligen inte. Nej, det är som vi hade. Fan, vad en sån här liten jävla tub. Kostar typ så här 59,90 eller vad fan det var. Men vad då för någonting? Sån där, Brake Lube. Jaha. Har du typ tryckt på den jävla tubjärn, vet du? Vad fan är det för fel? Är det ingen jävla hål igen, eller? Antar du inte? Jo, det var ju det. Det var fan. Men vi fick ju pressa för fan så fingrarna blödde här nästan. Jävlar, vi fick ju trycka på den där tubjärnen. Har vi gjort någonting fel? Nej. Jo. Det var fel tillverkan, du. Nej. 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 Åh. Så varför sitter du bara och kollar för? Ja precis, jag har något vettigt. Det var inte något vettigt. Nej. Skruva av det andra hjulet. Har du gjort det? Ja. Men gör något vettigt här kanske. Gör ett par Samuel. Så här gör du då. Gå härifrån. Ja. Gå in med dig. Ska jag riva på andra sidan då? Nej, då kommer du bara tappa bort bågen. Vadå? Jag riva på den här sidan utan att känna mig. Ja, och alla grejerna kanske. De sitter där snart. Nej, det gör de inte. Jo då. Kämpa den där. Peppe fick igår han. Vad fick jag igår? Mycket. Jag fick choklad. Mm. Köpte det. Det var gott. Nej. Jag håller i den där då. Nej. Kom inte hit. Håll den minst 10 meter borta. Ja. Sitter knappt en meter från. Har du med sig? Kan inte vi hålla oss 2 meter från varandra? Nej. Tydligen inte. Har du corona? Ja. Det spelar ingen roll. Du är corona. Nej. Tänk om vi har det här då? Ja, är det så. Ja, då får du det här då. Nej, vad fan ska jag på med? Jag skyddar mig. Så jag måste ha toapapper inne så jag klarar mig då. Skafferiet är välfyllt också. Jävlar vad bra skoputs det här. Kan väl inte laga mat heller, så det är väl skitsamma hur mycket mat du är hemma. Kommer dö den också. Jag har lagat mat idag 2 gånger. Vad har du gjort då? Värmt mikrolådor. Fy fan. Fan måste du dö. Fy fan, den kan bli lätt snöga. Nej.
visserligen, det blev lätt för mig då också. Köpte en matchesill och kokade 3 potatisar. Ja, du ser. Men det var mer att laga mat än vad jag gjorde. Ja. Men sill, det är inget bra. Det är fint så in i helvete. Varför kan inte äta den? Jag äter all fisk utan sill. Alltså. Fan, sill som är så jävla gott. Det går inte. Det fanns en stor risk för brand eller någonting stod där. Förstår du mycket? Dumma människor. Hallå, titta upp med kameran. Om du bara visste vilket jävla helvete det är och vad är ibland. Sjuk i huvudet. Har du sovit dåligt nu? Du ser jävligt trött ut. Hur fan är idioternas julafton? Ja, det är det. Nu är det kul det, va? Vad gör du nu då? Nu justerar du bromsen. Ja, spänner jag en bromsback. Bra, på. Yes. Det går inte in. Han går på var han vill eller inte. Det känns väldigt stabilt det här. Nej. Oj. Vad var det som hoppade nu då? Bra. Måste skruva ner lite mer då. Ska helst vara så spänd som möjligt när den går på. Slipp man skruva upp så mycket. Men kolla vad bra han gick på. Jag tyckte att det var fitt man. Mm. Och nu börjar jag skratta åt dig och missflickan. Men har jag sagt att du får filma mig? Ja, jag filmar inte dig. Jag filmar bromsen. Bromsen. Pepe? Samuel? Nej, så vet inte jag. Jag har bytt namn, ja. Det är Samuel. Nej, det där får du klippa ut för det får du inte med. Då blir man kränkt. Ja. Alltid är det väl någon som blir lätt kränkt här, ska du säga. Pepe? Ja? Du får rycka handbrom så jävla hårt du kan om du vill. Ja, akta fingrarna för nu jävla ska jag rycka. Jävlar vad det fungerar bra. Men det är inte där för att inte ha något annat i handen. Dra upp fan så långt du kan. Du tar skivan eller om du tar skivan och kollar om du rör sig. Kanske vi ska först. Vad fan ska vi åka med så svårt? Ja, det är väl du det. Ska vi åka den hårdare? Vad är det här för jävla lampjävel då som du har kastat i sätet? En liten buttplug som råkar det bli så. Nej, till den där som ligger på instrumentpanelen. Testa. Får se om han rör sig. Släppa. Dra upp. Det var inte mycket hörde. Nej. Ja, han rör sig. Ja. Den fastnar på andra sidan. Vad sa du? Så han sitter fast på andra sidan. Därför är han dålig. Ja. Vi fixar den också under tiden. Ja, bort där då. Men det där behöver vi inte filma för nu vet ni hur man gör. Då kommer vi tillbaka sen när det är klart det här, för annars blir det så jävla långa videos. Vi kommer åt helvete att redigera alltihop så känner jag. Det blir riktigt kämpigt. Nu tar vi det här, nu är den här klar i alla fall. Den där sidan nu. Han är ju smörd och allting här. Smörd? Smörd. Ja. Så jag tror vi behöver kanske spänna lite in också. Kan vara som en släppa också. Men då plockar jag ihop. Nej, kanske. Nej, jag skiter där. Nu så ska vi försiktigt långt. Har man också funkar va? Ja. Ja, stabilt. Jaha, uppdateringen. Vi håller på höger bak nu. Och här har ju inte saknat att bli använda på länge. Jag vet inte hur bra det är. Syns här men ja, bromsbalkarna är typ rostiga. Fan. Och hur ser det ut här då?
Lite avlagringar och skit så vi ska lite. Se. Lite. Vi är för fan rosta igen, jävla skit. Så, vi ska köra lite sån här. Och lite stålborste. Ja, lite stålborste. Vi ska göra där borta, bakom Audin. Va? Ja, men var du mindre där än vad det är. Ska jag ha stålborste där? Du dunstar där med edle. Det gör du ju inte, det ser ju till och med jag. Grattis Svensson! Innan vi måste ha kommit aldrig med att ta på den där bilen. Ja, hopp! Uppdatering då! Nu är det så här. Mitt i kvällen, natten. Här då, med vad vi håller på med. Och vad gör vi då? Jo, vi håller på och justerar handbromsen. Eller handbromsarna. Vi håller på och spänner här kanske. En gammal en krona. Hittar du en gammal en krona? Mm. Är du lycklig nu? Nej. Ligger där nere. Vad fan är det då alltså? Precis där i hål. Jaha. Kanske får man i kameran snart. Okay. Där man spänner. Åh kul. Ser inte ut så mycket kvar att spänna på. Nej. Ser du en kronan? Nej, det är det. Jo, det ser jag visst. Vajen där, precis där han. Fan, det ligger mycket skit här. Det är en Saab. Saab står det där på någon... Ja, det är nog någon airbagbokta kanske. Det ska man nog inte röra. Jo, gör det. Hittar du någon skruva ner? Ja, det. Mm. Jag har ju lite mer plats. Mm. Det ser inte ut med att det är jättemycket kvar där. Men akta kamera, pappskalle. Jo, men det är det. Han är inte ens i. Han tar inte ens i. Det kan... Där tar ni skruven. Vi är klar för ikväll. Vi fick inte mycket längre utan det hela heller. Men vi fick mer bekymmer. Vi började läcka ett bromsrör och lite andra problem. Och vi ska nog avsluta innan Svensson hinner kutta sig själv som en jävla EM eller styckmörd hos andra. Så ja, det var väl allt från den här kvällen. Ja, vad säger du? Ja, börjar känna sig av. Ja. Vill att det är biltema morgon eventuellt och köpa lite grejer. Vet du fan varför inte handbromsen går att få till, men det ska vi nog ta reda på snart. Jag tror jag vet varför. Ja, vi har ju våra misstankar om varför. Ja. Jag tror att det är för att den här festen av, ja. Mm, det kan vara så enkelt. Det tror jag. Det tror du var. Mm. Ja, jag tror allihopa. Utom du, för du sätter vi fast dem med självborrande. Så ja, ni hör att det är ju dags av... Rätt upp i balken bara. Ja, gör det. Jag har åkt för Volvo för mycket. Fy fan. Men vi har väl ingen mer för kväll. Nej. Typiskt du. Men det var ju bara... Begagnade. Ja. Vad tappade den där här? Den var väl jävligt dum. Det var inte jag som tappade den. Jo. Men vi skiter för kväll. Vi skiter här för kväll så återkommer vi imorgon. I alla fall jag och Samuel. Det blir beroende på dig. Ja, det är kört för dig. Ja. Nej, men jag är nog med imorgon också. Ja. Det var väl allt för den här vloggen. Ja, jag tror det. Vi syns återseende. Vi syns nästa. Ja. Hej. Hej.